Mitt namn är Chiara Bergmark och jag är förbundsordförande för Elevernas Riksförbund. Elevernas Riksförbund är en medlemsstyrd organisation av och för elever på högstadiet och gymnasiet. I år är det valår och vi har tillsammans med våra medlemmar tagit fram ett valmanifest som lyfter de tre områden som elever vill att politiker och makthavare ska prioritera inför valet. Detta valmanifest går att hitta på vår hemsida elevernasriksförbund.se/valmanifest. Och de här tre områdena som politiker måste prioritera för att lösa de problem vi ser i dagens skola, det är lärarbristen, psykisk hälsa och gymnasiebehörighet och gymnasieexamen. Nu kommer ni få lyssna till experters problembeskrivningar och elevers vittnesmål, så ni har allt material ni behöver för att göra skillnad på riktigt. Det är dags för elevfokus på riktigt i debatten. Malin Brun, ledningsansvarig psykolog på Academedias grundskolor. En stor utmaning för elevhälsan idag är samverkan och samarbete med övriga skolan. Det är lätt som elevhälsa att man sitter och har sina kloka svar för sig själv i sin egen lilla grupp. Men det är inte där förändring ska ske och det är inte där eleverna är. Utan vi behöver ju samverka med eleverna och vi behöver samverka med lärarna som träffar eleverna varje dag. Så att vår kunskap kan verkligen nå eleverna och bli förändring i vad som händer för dem i skolan varje dag, hela tiden. På skolan kämpar vi hela tiden med att ge eleverna rätt stöd. Och givetvis brister vi i det här. Det är ett svårt uppdrag. Och det vi bland annat kan hamna i, det är ju att vi kan förlägga ansvaret hos eleven istället för hos oss på skolan. Det är vårt uppdrag att se till att eleven får en utbildning som eleven har rätt till och får förutsättningar att må bra på skolan. Och det kan hända att vi trillar dit och tänker nej, men det är eleven det handlar om istället. Likaså kämpar vi ju med att ge rätt stöd vid rätt tillfälle. Och då är det lätt att tänka ja, det fungerar eller nej, det fungerar inte. För att det här ska vara... För att utvärdera det här så måste man titta på det ur flera perspektiv. Det ena är, har vi upptäckt eleven överhuvudtaget? Eller ja, vi upptäcker alla elever och så blir det som en skala däremellan. Det kan också handla om att har vi gett eleven tillräckligt med stöd? Så då har vi en skala på för lite stöd och mycket stöd och så har vi en skala däremellan. Eller så kan det bli en skala mellan, har vi gett fel stöd? Eller alldeles perfekt stöd. Och så blir det en skala däremellan. Så det finns flera olika aspekter och många fler än vad jag har sagt. Men utmaningen är ju hela tiden då att titta på vad är det som vi har missat i just det här fallet. Hej, jag heter Devansh och går i årskurs 8 i Sjöängsskolan som ligger i Älvsjö. Och jag är med som ledamot i Elevernas Riksförbund i Region Stockholm. Psykisk ohälsa har påverkat mig och mina vänner på ett jättestort och allvarligt sätt. Det har varit så att vi har haft ett pandemi som gjorde så att jättemånga mådde inte så bra och de hade ingen att prata med. När jag själv behövde söka hjälp, då var det så att jag behövde söka hjälp utanför skolan för att jag kunde lita på min skolkurator eller min skolpsykolog. Anledningen till den här var att det är jättemånga som tycker att de förstår inte bakgrunden där vi elever kommer ifrån. Framförallt i min skola. En jätteetniskt blandad skola. Vi verkligen behöver förbättra psykisk hälsa hos elever. Inte bara här i Stockholm men över hela Sverige. Så att ingen elev känner sig ensam. Eller att de har ingen att prata med. Och de får hjälp som de verkligen behöver. Förbättra psykisk hälsa hos elever. Jag tycker att vi behöver mer resurser till elevhälsa. En utbildat och utvecklat elevhälsoteam i varje skola. Samt kuratorer och psykologer som förstår elever och deras bakgrund. Om det är etnisk eller socialisk bakgrund. Jag tycker också så att man behöver verkligen förklara vad gäller anmälningsplikt och vad gäller tystnadsplikt.
För det är så att det är jätteotydligt vad är vad. Och ibland man blir socialanmäld bara för att man har sagt vissa grejer till skolkuratorn. Och det gör så att man tappar förtroende i skolhälsosystemet. Hej, jag heter Marietta och jag går på andra året på Tibble gymnasium samt juridik. Jag är då ordförande för Tibbles elevrådsstyrelse samt ordförande för Region Stockholm i Elevernas Riksförbund. För oss elever så är det väldigt viktigt att vi mår bra i skolan. Vi ska ha bra relation till lärare samt veta att vi kan gå till psykolog, kurator eller skolsyster. Men så har jag då hört från mina nära vänner att det inte alltid är så att man har bra relation till lärare eller kan gå till en kurator. En kurator eller en psykolog ska då kunna ha tystnadsplikt, vilket betyder att de inte ska berätta det till ens familj. Men så har det varit då tillfällen att de har gjort det. Där måste man kunna lita på psykologen och kuratorn och att den inte ska ringa till ens familj bara för att man har bestämt sig för att söka hjälp hos dem för att prata ut och bli lite lättare. Men så har de gjort det. Och det har ju lett till att många elever har börjat då klaga på skolan att de inte kan lita på kuratorerna. Det behöver makthavarna är att om man som elev behöver hjälp med att gå och prata med någon så ska man kunna gå till skolkuratorn eller psykologen och känna sig trygg när man berättar det man behöver. Man ska inte vara rädd över att de ska ringa till ens familj och berätta om att ens barn har haft det lite jobbigt på morgonen eller så. Man ska kunna vara säker på att de har sin tystnadsplikt och hålla sig till den. Sen tycker jag också att i alla skolor så bör de olika klasserna få besök av skolkuratorerna och psykologerna. För att man ska känna till vilka de är och när man kan nå till dem. I många skolor så är det ett problem att man inte vet vem skolkuratorn är eller psykologen eller läkaren. Till exempel hos mig så har vi fått besök av skolsystrarna. Men vi har i alla fall inte träffat skolkuratorn eller läkaren. Och det tycker jag man bör göra i alla skolor. Att man får träffa dem i alla fall och få veta tider när man kan besöka dem om man skulle vilja få hjälp.